Lasse Pettersson, tränare i Flöde. Säsongen 2007, sammanfattade den lite kort. Ja, det var som vi hade förväntat oss. Vi skulle vinna serien. Så satt vi här på klubbstugan och kom överens om, och det infriade vi ju till fullo. Rätt så överlägset faktiskt när vi räknar ihop 12 poäng till Marieholm som blev 2 år. Så det var väl helt okej. Vad var det som gjorde att Lödde för första gången i föreningens historia tog steget upp i division 3? Jag tror det är mycket sammansvetsning av laget. Det består av nästan idel Lödespelare. Plus att ett par ingredienser, kanske bra målvaktsspelare. Erik bättre och bättre under säsongen. Stabil backlinje. Släppte in lite mål i ett par matcher här, va? Men han släppte inte in så många mål. Plus att naturligtvis Kim Roos som gör 26 mål i 4 är bidragande orsak. Var på säsongen avgjordes division 4? Direkt efter sommaruppehållet. Där var jag rätt så duktig på att träna under sommaren. Och jag tror kanske inte att alla tränare är lika bra. Det verkar inte så på resultaten som vi ände där i början på hösten med Harleberg slog Marieholm med 6-1 eller vad det var. Och vi slog Lund med 5-1 hemma eller något i den stilen. Sen slog vi Marieholm med 5-0 omgången därpå. Där avgjordes nog hela serien. Ny säsong. Vi står inför vinterträning. Vad är det som kan avgöra att vi stannar kvar i division 3? Ja, kanske vår fina konstgräsplan. Man nu kallar det vinterträning. Det är ju rena våren ju. Men nej, det är naturligtvis är vi jättebred trupp för tillfället. Va? Kanske något för bred. Det kanske kan ställa till lite problem för oss att spetsa till det lite grann. Men på samma gång så får man välja sig hellre över 30 på träningen än vi är 11-12 stycken på träning. Va? Så, men för att det ska gå bra här nu så får vi lägga ner ett ordentligt arbete i februari-mars. Men det som kan ställa till det är kanske om vi får skador på fel spelare. Annars så tror jag det ska gå rätt så bra. Blir det hårdare träning inför 3 än inför 4? Nej, inte hårdare skulle jag inte kunna tänka mig. Jag kände liksom inte i fjol som att vi tappade några matcher på kondition eller styrka. Tvärtom kanske vann vi rätt många matcher sista halvtimmen. Och så hårdare vet jag inte. Jag kräver kanske att man tar i lite mer på alla träningar istället. Då blir det hårdare i och för sig. Dina egna förhoppningar inför 2008? Ja, det är svårt att säga ju, men Titta på dina förhoppningar. Mina förhoppningar är att vi ska bli stabilt i division 3 i alla fall detta år. Kanske något år till när man vill kliva vidare. Va? Hoppas vi inte blandar sig i botten alldeles för tidigt om det nu skulle bli så. Va? För 3:an är alltid så jämn att förlorar man 2 matcher så är man bottenlag och vinner man 2 matcher så snusar man på kval uppåt. Va? Och det är ingen som tar på någonting annat i år. Love is a burning thing, and it makes a fiery ring, bound by wild desire. 2 frågor en. Vad är styrkan hos IF Lödde som lag respektive som förening? Som lag är det väl nu att vi är nästan idel Lödespelare. Och det gör att gruppen blir jävligt homogen och trivs bra tillsammans. Så det är svårt för folk att lämna den gruppen nu för de trivs så himla bra. Va? Så det tror jag är styrkan, att det är många folk på träning. Det är styrkan. Va? Samma gång som det kan vara lite minus. Men jag tror ändå det är styrkan var många på träningen. Det är helt klart. Och som förening får man väl ändå säga att jag har inte varit i någon så bra fungerande verksamhet överhuvudtaget. Alltså, då får man ju berömma. Jag har ju 2 namn som Peter Joelsson och Lars Powerley som lägger ner ett enormt arbete i föreningen. Om jag kommer till säsongen. Någon i truppen som du ser som kan bli ett utropstecken i division 3? Ja, vi snackade om Kim Roos innan. 26 mål. Kan han göra några färre
i tröjan, så Berg har ett utropstecken. Men vi har ju spelare som Fredrik Lindqvist som inte gör så mycket väsen av sig, va? Men ändå alltid stabil och har en väldigt hög lägstanivå. Erik Lindstedt blir bättre och bättre på varje vecka, känns det som också. Men sen är det svårt att plocka fram där. Joakim Olsson var kvitt sin knäskada, och där är ju de här ungtupparna, Sebastian Krona, Viktor Dahlqvist, Pontus Andersson. Alltså vi har ju jättemånga spelare att välja för tillfället. Är det någon av de som är nyuppflyttade som du tror kan bli ett utropstecken över allt? Ja, det tror jag faktiskt. Jag tror sånt som Krona kan bli helt faktiskt. Han har rätt gå och i stort sett totalt orädd. Det känns som han har varit med här och tränat i 5 år. En av de avslutande frågorna. Vem vinner division 3? Ja, det tar emot ju så här att inte Löde ska göra det, men jag tror ju inte vi gör det. Men kan vi vara med och blanda oss lite grann i toppen så skulle jag vara jävligt tacksam och glad. Men jag tror sånt lag som de första vi möter i Trelleborg kan bli rätt så svåra. Ett namn som jag kommer att tänka på när jag sitter här med dig, Lasse. Sonny Gunnarsson. Hur ska vi göra med Sonny? Nej, Sonny är ju en klenod. Han är ju fantastiskt bra hjälptränare. Och det krävs ju naturligtvis när vi har så här mycket folk på träningar. Han har inte alltid rätt. Han kan inte läsa mina papper till fullo, men han gör så gott han kan. Va? Han skulle nog köpa nya glasögon i veckan och jag tror det kan bli bättre och bättre. Lasse Pettersson, jag önskar lycka till. Tack så mycket, Björn.